Hej ja, bra Smilla. Det var han ju. Va? Det var ju. Ja, duktig tjej. Bra Smilis. Lite långt bak Smilla. Lite snett där stått. Ja, duktig tjej. Bra gumman. Duktig tjej. Ja, duktig tjej. Liten galt. Ja. Ja, bra Smilla. Ja, duktig tjej. Fel håll Smilla. Jag ska ut i skogen, inte in igen. Fel håll Smilla. Kom nu. Så, nu hämtar vi bilen. Kom nu.